Jon och Janni Olsson Deler har nu blivit föräldrar. Johannes Leonidas ryktas sitta i fängelse. Välkommen tillbaka till en ny video och ännu mer YouTube-skvaller på våran underbara plattform YouTube. Där det aldrig sker några fel, aldrig några buggar och alltid gröna videos. Nej, skämt åsido. Först och främst, innan vi rullar in i nyheterna vill jag bara passa på att säga tack så hemskt mycket för ert engagemang, ert stöd. Jag hade nu i veckan en livestream där jag streamade i syfte av att få in en del donationer till Atulla. Lite background historia. Atulla är en ensamkommande flykting från Afghanistan som har bott hos mig i över 4 år. Han har nu blivit utvisad och måste lämna Sverige för att åka tillbaka till Afghanistan. På den här livestreamen så fick vi ihop ungefär 3000 kronor, så jag tackar så hemskt mycket för det. Och även Atulla tackar för det. Det här ger honom en bra start när han kommer tillbaka till Afghanistan, så han får lite tak över huvudet och lite pengar till mat och sådär. Självklart så har jag och min fru donerat mer utöver de här pengarna som ni donerade, så att det är inte bara ni som har donerat. Så ni inte tror att jag sitter där och bara försöker samla in pengar för att slippa röra min egen plånbok. Så är inte fallet. Vi kommer ha fortsatt kontakt med Atulla och vi kommer försöka att skicka ner pengar till honom varje månad. Han har fått ett kontokort av mig helt enkelt, så att jag ska kunna swisha ner pengar till honom. I alla fall, jag vill bara tacka så hemskt mycket för all support, all kärlek. Jag har fått jättefina meddelanden på både Instagram och YouTube och det värmer jättegott. Men vi rullar in i dagens första nyhet. Jon och Janni Deler Olsson har nu i dagarna blivit föräldrar för första gången. De filmade hela förlossningen. Det var en väldigt fin video, så vill du spana in den kommer jag att länka den här i beskrivningen. Men för att ni ska få en liten smyg titt på hur deras barn såg ut, så tycker jag vi tar och rullar en liten del av det här videon. Rulla klippet. No. Okay. No, stop. I am sleeping now. Yes. It's incredible though that a few hours ago he was living in the belly and now he's out. Yes. And I think that whatever else I was doing in life, I'm probably gonna quit doing and just watch this guy. Yeah, same. Well, this is the last vlog. No, okay. No, but now it's fun to film, to show, yeah, you know, progress, what's happening. And you look super pro. I feel pretty solid. Yeah, you look super pro. Yeah, thank you, Edita and Lucas. Yeah. This is so cute. Did you tell them how big he was? He is 51 centimeters and 3.4 something kilos. 3.4 high, so almost 3.5. Yeah. So the typical standard baby. I honestly don't know how to wake a cute little baby up to eat one. No, me neither. Vi går vidare och pratar om Anis Don Demina som nu är högaktuell för Melodifestivalen. Ja, ni hörde rätt, nu är det ute överallt, varenda tidning som finns i Sverige. Anis är klar för Melodifestivalen. Jag har lyckats få in en liten intervju där vi kunde ställa ett par goa frågor, som vad det är för bidrag han kommer att ställa upp med. Kommer han köra själv eller kommer han ha någon gäst med sig? Vem är det som har skrivit hans låt? Det och mycket mer. Jag tycker vi tar och rullar den här intervjun. Då sitter jag här med min fucking broder Anis Don Demina, högaktuell för Melodifestivalen. Spänn fast era säkerhetsbälten, alla deltagare där ute, för Anis kommer komma in och krossa hela alla som har ställt upp. Hur mår du, bror? Det är bra, hur är det själv? Jo, det är bara fint. Idag blir det klart. Det står överallt i varenda löpsedel. Anis Don Demina klar för Melodifestivalen. Fy fan vad kul. Det är kul. Ska rappa lite TV, bro. Ja, det ska bli kul. Det här är tredje året i rad. Första gången dansar du runt med en saxofon. Ja. Andra året så kom du med Mina bränder, som för övrigt var en jävligt fet låt. Och nu kör du solo helt enkelt. Alltså så här, alla andra år då har jag ju varit lite av ett inhopp. Nu är det liksom, de frågade mig om jag vill vara med i år igen och jag bara så här, jag vet inte. Men sen så sa jag det, men sen så kände jag att jag vill vara med, men jag vill att det ska vara på mina villkor. Liksom jag vill skriva låten, jag vill vara med och producera låten, jag vill vara så här, det ska vara Anis över det hela och inte så här, hej nu kommer Anis och hämtar exponering. Utan det är så här, så jag är inte lika inställd på hur det går som jag varit tidigare år, utan mer på bara att få göra min grej typ. Oh nice, vem är det du har gjort låten tillsammans med då? Låten är skriven av mig och Andreas Vretholm. Och Robin Svensk, min manager, har varit med på ett hörn. Det är ganska många involverade, men framförallt så är det jag och Vretholm. Vretholm är han som skrev, han har skrivit jättemycket mellanlåtar, men han skrev också vinnarbidraget för året. Betyder det här att vi eventuellt får se dig i en final nu då? Det vet jag inte. Jag vill typ säga, jag hoppas inte det. Men för att, jag vet, det är så jävla mycket jobb.
Men det är klart att man alltid hoppas på det. Men det är svårt att säga. Det visar sig. Det viktigaste för mig är att jag bjuder på ett bra framträdande och får visa mig som artist på scen. Liksom. Vad tror du om dina chanser i år då? Tror du att du kan gå vidare till final? Alltså, jag vet inte. Ja, det är helt omöjligt att säga. Nu har jag ändå synts i det här forumet flera gånger förut. Säg till dem, bror. Nu har jag ju synts i det här forumet förut, så jag är inte ett främmande ansikte. Nej. Och jag vet, det är en jävligt bra låt. Jag älskar verkligen den här låten. Den är verkligen jag. Och jag tror att det är det viktiga. Att det är fett, att det är personligt. Och inte påklistrat och inhopp liksom. Vad är det för typ av låt du kommer ställa upp med? Den som lever får se, säger min man. Aj, aj, aj. Som vanligt så kommer han in där. Och ska förstöra allt. Jag säger det, jag rappar och hungrar. Tänk dig mig när jag lägger bars. Bars fast på ett glatt och kärleksfullt. Nej, hoppingivande. Jag hoppas inte Robin var med och skrev de där barsen. Ja, det var ganska skriva bars, Robin. Nej, det är väldigt show det där. Tänk, om du föreställer dig mig i en reaktionsvideo eller i en vlogg och hur full av liv jag är. Tänk dig det fast det är låtformat. Skulle du säga att din låt som du ställer upp med i år är bättre än Mina bränder? Det ska bli spännande att se här, men jag vill tacka så hemskt mycket för att du ställde upp, Anis. Mitt nöje, bror. Hello, babe. Lycka till nu på dina intervjuer. Tack. Ta det lugnt med sminket. Ta det lugnt med sminket då på dig. Fattar du väl? Det är så här, Göteborg, 4 december kommer jag till Partille Arena och gästa Taiga. Let's get it. Oh, let's get it. Gratis reklam. Ni hörde det först här på Clue News. Clue, babe. Ja, det är bäst, bror. Alla hörs. Tjo. Vi går vidare och pratar om artisten och den före detta Ex on the Beach-deltagaren Johannes Leonidas, som nu verkar ha fått ett fängelsestraff på 10 månader plus böter på 15 000 kronor, i alla fall enligt tidningen Nyheter Sto. Enligt Nyheter Sto så har alltså Johannes blivit dömd för en del olika brott, bland annat den här incidenten som gick viral på YouTube för något år sedan när han tvingade ner en man till att kyssa hans fötter. Fastnade på övervakningskamera vid stöld i trädgård. Något av de mest uppmärksammade fallen rör stöld av trädgårdsprylar. Efter att många i Stenungsund hade problem med stöld i trädgårdarna satte en person upp en kamera i sin trädgård. Den nu dömda mannen fastnade på bild och döms nu för stöld. Det är dock bara den stölden man kan binda mannen till. Misshandel vid skola. Ett annat fall rörde en misshandel vid en skola efter skoltid i Stenungsund. Tre unga män, inklusive den 25-åriga, ska ha misshandlat en man samt tvingat ner målsägande på knä och tvingat honom pussa en av männens fötter. Efteråt ska målsägande ha fått slag med öppen hand i ansiktet. Händelsen spelades in och har fått stor spridning på nätet efter att den publicerats. Det står också här att han har blivit dömd för misshandel i centrum i Stenungsund. Också bråk på en pizzeria. De har också gjort en husrannsakan där de har hittat narkotikaklassade tabletter och väldigt mycket kontanter. Tidningen skriver så här: husrannsakan, 2000 narkotikaklassade tabletter, 35 000 kronor i kontanter och 444 switch-transaktioner. I april 2019 gjorde polisen en husrannsakan på en adress i Stenungsund. Här hade den åtalade mannen över 2000 narkotikaklassade tabletter samt cannabis. Även dopningsmedel anträffades vid tillfället. Mannen förnekar narkotikabrott utan säger i förhör att det var för eget bruk, något som åklagaren anser inte låter rimligt. Vid tillfället togs även en våg samt 34 600 kronor och 20 euro i beslag. Åklagaren anser att mannen har haft en anmärkningsvärd hög omsättning på sitt bankkonto i förhållande till hans taxerande inkomst och tillgångar, samt att det förekommit totalt 444 switch-transaktioner som tillsammans avser en betydande summa som inte kan förklaras av legala inkomster. Det står också här att han har blivit dömd för vapenbrott, men straffet blev alltså 10 månaders fängelse, böter på 14 244 kronor. Domen från tingsrätten var på 99 sidor, står det också. Hörrni, det var allt för dagens nyheter. Jag hoppas ändå ni har uppskattat det. Om ni har gjort det får ni väldigt gärna tumma upp videon. Och hörrni,
Hörrni, det var allt för dagens nyheter, men innan ni lämnar den här videon så skulle jag verkligen uppskatta om ni ville gå in på länken överst i beskrivningen till Hejo och nominera mig i någon av kategorierna. Det skulle uppskattas otroligt mycket. Jag har aldrig varit med och vinna något pris eller någonting. Jag har aldrig blivit nominerad i Guldtuben eller något sånt där. Så det har varit jätteroligt om ni skulle vilja göra mig den tjänsten. I alla fall, vi ses i nästa video. Peace.